Här i Norden har skogen alltid byggt vårt samhälle. Men nu förväntas skogen att göra något helt nytt. För vår framtid och för hela jorden. Men det är lite religiöst, nästan. När man ser så här stora granar växer nästan så att det hörs. Det knakar lite i skogen. När världen ska ställa om från det fossila till det gröna ropar alla på skogen att göra något helt nytt. För de träd som tidigare blivit papper och virke ska snart kunna bli kläder, fönster, bränsle till bilar, båtar och flyg. Det kommer att gå åt oerhört mycket mer skog, och för att skogen ska ha i varje fall en chans att räcka till måste forskarna se till att den växer snabbare. Och att träden klarar av att göra det i ett framtida klimat där vädret kan slå på nya sätt. Man pratar om att få skogen att växa dubbelt så fort som idag. Och de som ska lösa det är forskarna. Utmaningen är förstås enorm. Men Thomas är hoppfull att forskarna och skogen ska kunna göra sitt för att hjälpa världen ut ur klimatkrisen. Jag är väldigt hoppfull. Vi är smarta som människor, och vi fixar de problem och utmaningar som finns när de uppstår. Det har vi alltid gjort, och det kommer vi göra i framtiden också. Och då måste vi odla. Våran skog måste få växa. Det är inte svårare än så. Skogen uråldrig och enorm. Men när träden ska in i framtiden använder sig forskarna av den senaste, allra minsta tekniken. I det här supermoderna växthuset kontrolleras plantorna som om de vore astronauter. De vägs, mäts och fotograferas i infrarött. Och alla plantor får exakt rättvis tillgång till ljus, vatten, näring och värme. På så sätt kan forskarna märka hur det gör skillnad när de förändrar en enda gen för träden. Vi vet att under växthusförhållanden kan vi få dem att växa mer än dubbelt så fort. Så det vore fantastiskt om man kunde i slutändan få fram träd som växer ungefär dubbelt så snabbt. Men samtidigt inte behöver mera näring och inte behöver så mycket vatten. Tanken är ju då att då behöver vi mindre mängd land för att producera lika mycket träråvara. Forskningen här kan också leda till träd som får hjälp att anpassa sina gener till ett nytt klimat. Kanske med nya torkor, översvämningar och nya skadedjur. Men här idag är det fokus på tillväxt. Och då kan man göra till exempel så här. En av de gener vi studerar här är det en av de gener som styr hur träden svarar på att växa i skugga. Ett träd känner när det är skuggat av andra träd och börjar då växa kraftigare för att försöka komma ut i ljuset. Och nu kan forskarna styra den gen som kontrollerar det här och på så sätt lura trädet att tro att det växer i skuggan fast det egentligen har massor av ljus. Det här tricket gör att trädet växer mycket fortare. Så här har vi nu två stycken träd. Det här är kontrollen, den här har vi inte gjort någonting med. Och i det här fallet har vi förändrat en enda gen, nämligen den gen som kontrollerar när träden svarar mot att växa i skugga. Vi kan se den dramatiskt ökade tillväxten på det här trädet. Men nu är det ju inte Oves aspar från växthuset som ska stå i svenska skogar, men gran och tall. Och för att de gener som Ove upptäcker ska kunna hjälpa till och passas in i framtida skogar måste forskare lära känna granarnas och tallarnas hela arvsmassor.
Så syftet med det här projektet är att kartlägga arvsmassan hos gran och tall. Och den informationen ska vi använda både för att förbättra trädförädlingen i Sverige, men också förstå hur klimatförändringen kommer att påverka våra trädbestånd i framtiden. För 6 år sedan lyckades forskarna göra något som aldrig tidigare gjorts. Den första kartläggningen av arvsmassan i en svensk gran. Granens arvsmassa är ju mer än 7 gånger större än människans. Och det gör såna här kartläggningsprojekt väldigt svåra att genomföra. Och nu ska Ulf och hans team ta ett steg till. De ska göra en mycket större kartläggning för att förstå sig på den genomsnittliga svenska granen för att kunna jobba effektivare med genteknik. Och även tallen ska kartläggas. Så det här är alltså labbet där själva DNA-sekvensningen genomförs. Och projektet börjar ju med barr som vi då extraherar DNA ur. Och när vi väl har tagit fram DNA så bryter vi ner det i mindre bitar. Och de här bitarna sätts fast på en glasskiva. Och den här glasskivan går sedan in i de här stora instrumenten som vi har runt omkring sig. Och där genomförs då DNA-sekvensningen. Och när den är klar så har vi då väldigt många hundratals miljoner små bitar, men vi har ingen komplett arvsmassa. Och för att ta steget tillbaka till den kompletta arvsmassan, då måste vi anlita superdatorer som plockar ihop de här bitarna, det här pusslet med miljoner bitar, tillbaks till så som arvsmassan såg ut från början. Och då har vi ett komplett genom. Så det här är ett mycket stort och utmanande projekt. Men vi kommer att kunna klara det med hjälp av de nya tekniker som har utvecklats de senaste åren, som har en enorm förmåga att analysera DNA på kort tid. En forskare som kommer att ha stor användning av Ulfs projekt är Sara Abrahamsson. I skogen i Västerbotten forskar hon på hur framtidens träd ska kunna växa så bra som möjligt. Det vi gör inom förädlingen, det är att vi väljer egentligen ut vilka träd som ska bli föräldrar till all skogsplant i hela Sverige. Sverige har en lång tradition av skogsförädling och här i skogen som kallas Dag Lindgrens lektionssal har forskarna odlat upp ett demonstrationsförsök. Och det där med tillväxt kan man se väldigt tydligt i den här demonstrationsförsöken. För om man tittar på det här trädet och tillväxten mellan de här två grenvarven, alltså internoden, det är 1 års tillväxt. Och så jämför man det med trädet som är här borta. Och där ser man ju att den har vuxit väldigt mycket mindre. Och enda skillnaden är att vi har valt föräldrarna. Vi har planterat dem samtidigt, vi har inte gödslat dem eller någonting annat. Utan den enda skillnaden är den genetiska bakgrunden. Om du börjar där bortifrån och så kör du långsamt ut efter kanten hela vägen bort dit. Just det. Det blir väl jättebra? Ja. Men att odla och se på resultaten på det här sättet tar tid, ofta ett par decennier. Med gentekniken kan det gå mycket snabbare. Det som vi kommer ha nytta av, det är just att vi kan gå in och faktiskt titta inuti genomet. Och då kan vi istället för att måste gå ut i skogen när de är 15-20 år gamla och mäta dem, kunna se på en planta som är så liten om den här kommer att växa bättre än den bredvid. Okej, så nya plantor är på väg. Men när de framtida träden väl planteras, hur får de det då? Jo, en stor fråga gäller tillgången på näring som träden behöver få i sig för att växa. Kanske gör klimatförändringarna att näringen inte räcker till i framtiden. Eller?
Jag vill försöka förstå hur trädens rötter tar upp näring i form av kväve i marken. Ja, träd behöver näring som kväve ur marken för att växa, men också koldioxid ur luften. Men hur blir det med det i framtiden? För med ökad mängd koldioxid i luften behöver rötterna nämligen öka sitt upptag av kväve också. Men kan de det? Finns det tillräckligt med kväve i marken? Det här är en avgörande fråga och Sandra ägnar därför sitt forskarliv till att förstå de här tallarnas rötter. Ja, här sätter jag ner den här slangen som jag använder för att imitera en trädrot. Och den tar upp näring på ett liknande sätt som en trädrot gör. Så kvävet åker in här i den här slangen och så har vi det här i provröret som vi tar med oss till labbet. Och så kan vi analysera och se hur mycket kväve som roten skulle ha tagit upp. Det här är pågående forskning och än så länge finns det inga klara svar om kvävet i skogen kommer att räcka. Det finns studier som pekar på att kvävet inte kommer att räcka. Men vi vet inte riktigt. Men vi hoppas att med hjälp av den här metoden så kommer vi kunna få bättre svar på det. Men om kvävet inte räcker så står forskarna ändå inte helt handfallna. Det ser ju för jävligt ut. Ja, vi kan gå in här. Här kan du nästan gå. Thomas här står framför en skog som han provat att sköta på tre sätt. Okej, så här ser en normal granskog ut i Västerbotten, 300 meter över havet. Den är drygt 70 år gammal. Den växer som den växer. Den har en bra stund kvar innan det är dags att skörda. Men om man vill sätta lite fart på skogen som står i skogen, då kan man hjälpa den med att tillföra lite näringsämnen. För näring är den mest tillväxtbegränsande faktorn i skogen. Om man kommer in till den här relativt täta granskogen som vi har på den här sidan då, den är precis lika gammal. Det är samma, de har gjort anlagda samtidigt. Det är bara det att den här har fått lite omvårdnad kan man säga utav, i det här fallet visserligen forskning, men det är tillfört ganska mycket kvävegödsel. Om man tittar på de här träna så ser man att de är otroligt mycket grövre. De är mycket, mycket, mycket högre. Här står det tre gånger så mycket virke. Och just gödsel är något som forskarna på Sveriges lantbruksuniversitet i Umeå arbetat en hel del med. Och de har tagit fram ett nytt sorts kvävgödsel som inte bidrar till övergödning av sjöar på samma sätt som traditionellt kvävgödsel. Torgnys gödselmedel ser ut som små vita kulor. Och det unika i gödselmedlet är de här kristallerna. Kristallerna innehåller aminosyran arginin. De släpper ifrån sig lite åt gången och det kan ge näringsboost i minst ett år. I tidigare försök har Torg nu sett att gran- och tallplantor som fått arginin har ett mycket bättre utvecklat rotsystem. Nu ska vi kika på plantor som har fått en liten dos specialgödsel när de planterades för bra precis ett år sedan. Och här har vi en planta som vi kan jämföra med. Man ser ju direkt jättetydlig skillnad. Längre skott. Barren är mycket längre på den här. Knoppen som bestämmer hur stor den här plantan kommer att vara nästa år vid den här tiden. Den är ju otroligt mycket större på den här plantan. Men det mest intressanta det är ju att se vad som har hänt under mark, hur rotsystemet har utvecklats. Oh. Wow.
De nya rötterna som bildas, de är helt avgörande för att plantan ska börja växa och klara sig igenom de första tuffa åren. Och när plantorna sen blir större består skillnaden. Det mesta av Sverige är skog. Och av allt det här är den absoluta merparten planterad skog till för produktion. I naturskogen, den oskötta, lämnade skogen, är artrikedomen högre och, skulle många säga, känslan av naturen större. Det kan man ju då fråga sig, om nu framtidens skog ska trimmas, gödslas och gallras för mesta möjliga avkastning, kan man då också ha kvar biologisk mångfald och naturlighet? Det enkla svaret är att naturskog med sin artrikedom alltid kommer att vara annorlunda än produktionsskog. Men för att göra det bästa av situationen jobbar forskare även med det här. Och ett exempel på det kan den som flyger över skogarna helt plötsligt råka upptäcka, då det bland gran och tall plötsligt dyker upp som ett litet schackbräde. Då var vi här. Det här är alltså en schackruta som är 30 gånger 45 meter. Och här har vi planterat både tall och gran. För att vi vill se hur de växer beroende på vars i luckan de står. Schackruteskogen är tänkt som ett mellanting av kalhygge och orörd skog. Titta, här har vi fått mer ekorrbär eftersom vi har tagit bort träd, fått in mer ljus, så trivs den bättre här. Skogsvård handlar om många mätbara saker. Antal arter, antal träd, men också om det mer svårfångade som själva upplevelsen av skogen. Känslan i en sån här skog är att, ja, dels att man har kvar skogskänslan, men också att man får in ganska mycket ljus. Så att det blir en härlig kombination med en ganska öppen miljö, men ändå skog. När vi nu går vidare ska vi se hur våra granar och tallar ska kunna bygga morgondagens högteknologiska samhälle. Hi there. Hi. You have the new samples. Yes. Excellent. This is acetylation actually. Okay. Much better. Trä är spännande egentligen av en kombination av orsaker. Dels är det naturen själv som har framställt materialet. Vi behöver ingen kemisk fabrik för att göra trä. Och det andra är att det har betydligt bättre egenskaper än vanliga syntetiska plaster. Forskaren Lars Berglund och hans kollegor vill göra träet högteknologiskt. Och för Lars finns det knappt någon hejd på vad man kan göra med trä. Allt eftersom man vinner ny kunskap. Till exempel nya förpackningsmaterial som är mer miljövänliga. Nya byggmaterial som är starkare, lättare än tidigare material. Transparent trä är ett exempel som är väldigt illustrativt. Wow, so this is much more transparent. Excellent. Is there a difference which wood species that work the best? So this one is much easier than the other ones. Okay. So I guess acetylation is the way to go. Yes, absolutely. Och hur i hela friden kan trä bli genomskinligt, kan man fråga sig.
Ja, det har att göra med framsteg inom nanoteknik, att bygga saker på molekylnivå. I want to make the wood transparent. And this wood is really brown because of lignin. And if we remove the lignin, which is the brown color of the wood, then we can obtain something that is white. And if we fill in all the pores into this white wood, then we can obtain something transparent. And this is transparent wood. Det genomskinliga träet kan en dag bli hela glasfasader som till och med kan fungera som element som lagrar dagens värme för att sätta den fri om natten. Träet kan nå helt nya oanade användningsområden, menar Lars. Men det han först vill konkurrera ut är dagens plastanvändning. Ungefär 75% av de plaster som vi har framställt, de finns fortfarande kvar på soptippar och i naturen. Vi måste använda mer miljövänliga material, och då är material från skogen för oss i Sverige är det mest naturliga. Allt fler röster höjs för att världen måste börja leva på ett nytt sätt. Och skogen, uråldrig och väldig, kan tack vare högteknologi ända ner på cellnivå, på nanonivå, vara en del av lösningen. De vi mött idag har stora förväntningar på sig att leverera skog till allt det nya. Kläder, fasader, bränsle och mycket av det vi har plasten till idag. Och om de lyckas att få skogen att växa tillräckligt i framtidens klimat, det vet vi inte. Men ett är säkert. Att forskning pågår.